God morgon. Har du gjort ordning allting nu? Nu är det dags. Är allting färdigt? Ny resa. Nytt äventyr. Ja, det är klart jag har gjort ordning. Det är packat och klart. Det är mycket tekniska grejer som ska med varje gång. Ja. Det är ju för att sånt är så roligt, tycker du, eller hur? Jo, men det ska jag. Ja. Men ett nytt litet äventyr. Mm. Men vi har en grej vi ska fixa till idag också. Vi har fått stopp i vasken i den stora husbilen. Ja. Och det är inte första gången. Vi har ju haft den några år, så det... Du vet hur du ska göra, menar du? Jag vet vilka lådor jag måste ta ner. Jag vet vad jag måste skruva ner för rör och grejer. Och jag hoppas att det ska gå smidigt. Det gör jag med, för jag ska göra lite roligare grejer. Ja, du sätter mig i arbete så åker du iväg på nöje själv. Nej, men jag ska handla för idag. Vi ska ju ut på en liten utflykt med den lilla bilen, tar vi, tror jag. Ja. Och så ska vi ju laga god mat. Så att jag tänkte handla lite goda saker till det vi ska laga. Vad härligt. Så vi ska använda mjurikan. Men du behöver inte säga vad vi ska göra. Det blir en surprise. Kan du inte hålla mig? Nej. Okej, men jag säger inte med vad vi ska ha i då. Ja. Men vet ni vad? Men ni får följa med. Och Först ska jag in till stan. Ja, och luncha lite. Ja. Ska luncha. Ja, då jobbar jag och tvättar plåtis och lagar lite andra grejer. Gott. Chop chop. Häng med. Nu drar vi. Jag tänkte bara visa en annan grej innan vi drar hemifrån. Vi har ju i husbilen och här hemma köpt någonting som vi tycker är så himla bra. Som inte vi har sett här någon annanstans än som där vi har köpt dem på Amazon. Vet ni vad det här är? Det här är en torrboll. Som är fylld med salt. Och när det blir fuktigt så blir det vatten och vätska. Den här kan man hänga i en garderob. I husbilen till exempel. När det blir varmt och kallt så blir det ju fukt, det vet vi alla. Eller om man har något utrymme som det blir lite fuktigt. Alltså de är helt grymma. 5-pack. De ligger i shoppen som vi länkar till i våran avsnittsbeskrivning. Där hittar ni dem på Amazon. Så gå in och kolla dem. Grymt bra. I härligt svenskt regnväder. Regn. Frågan är hur det funkar att filma här, för kameran kanske blir pisseblöt. Ja. Men vi ska göra det snabbt här nu. Ja. Vi berättade om att vi hade satt på stänkskärmar. Och det har vi gjort. Vi ska visa er våra innerskärmar, har vi lovat idag. Ja. Och det är liksom, vi sa ju stänkskärm. Ja. Men det är innerskärmar. Och så den går faktiskt härifrån. Ända platsgötet ända ner hit. Och de är så här. Ja, de är götna så att det inte kommer massa i. För det är bara plåt här under. De funkar skitbra. Det är så här nämligen att när vi åker hem till stugan så åker vi på 2 kilometers grusväg innan vi kommer hit. Ja. I skogen. Och då är det väldigt mycket grus. Och faktiskt när vi satte på dem och körde första gången med dem på så hjälpte det så mycket. Dels hör vi inte lika mycket grus, du vet, det slår upp här inne. Och bilen var ju liksom sketen ända hit upp. Grymt. Bra köp. Och då hoppade vi raskt in i plåtisen här i regnvädret. Ja, så nu ska vi också få möjlighet här och visa hur vi satte upp den här hyllan i köket ovanför bordet i plåtisen. Hur Robert satte upp den. Var det du ville säga? Nej, det var inget så alls. Men du är väldigt noga med att ta fram vissa grejer som
som jag har fuskat lite med, som inte jag känner mig riktigt stolt över. Nej, men nu ska vi inte hålla på med den här yrkesstoltheten, utan nu är det praktiskt. Vi ska visa hur man kan göra, och man kan göra det ännu mer perfekt. Eller så duger det precis som det är. Och jag är vrålnöjd. Nu ska vi visa. Då är det så här att jag har stuckit. Vad har du gjort? Har du stuckit? Jag har fixat till 2 plåtar, tunna bläck. Satt under den bruna här, för det fanns lite mellan de här. Ni ser där har jag skruvat fast den bara med en svart gipsskruv. En plåtskruv är det. Så den sitter där, och så har den en sån här bit nedanför. På 2 ställen. Även där. Och sen har vi tagit hyllan. Och så har jag borrat i de befintliga hålen. Ja, hyllan förde vi upp och så borrade du. Nej, menar du det? Skulle jag förklara? Så jäkla konstigt. Nej, det är du som... Ja, kör om. Du behöver inte ta om, men bara förklara igen då. Men bläcket är ju så här. Så jag har stoppat upp bläcket, skruvat fast det så det hänger i den bruna. Ja. Sen har jag tagit en skruv i de befintliga hålen i hyllan och satt fast i bläcket. Ja. Så vi har egentligen, det vi har gjort är 2 hål. I den bruna listen. I den bruna. Så det går ju faktiskt att sätta över ett litet klistermärke som liknar ungefär valnöt eller vad det nu ska likna. Om vi vill plocka ner den. Ja. Så, men vi är jättenöjda med den. För jag tycker det är konstigt på hela den här ytan att det inte fanns någon avlastningsmöjlighet. Verkligen. Och det är ju så här att vi fick en liten kommentar också om att ska ni ta bort ljuset från LED-listen ner till bordet. Men då kände vi att vi kommer inte sitta i den här operationsbelysningen. Nej, men sen också att det finns en taklampa ovanför bordet i taket på bilen. Och vi har oftast en liten lykta här på bordet. Lite små mysbelysning. Nu hade det inget batteri där. Nej, och det som var, om du tänder den igen. Ja. Så tycker vi att det ger lite mysig effekt på hyllan där. I och med att det är vitt här under så blir det mer dämpat, mer lugnare belysning. Trevligare belysning. Ja, då får man ju snygga till sig också innan man ska ut på utflykt idag. Det är rätt skönt när det är en plåtis bara. Ja, det är bara att köra på. Ja. Men får ju koll på om det är mer läckage då, om du kör på för fullt. Ja. Då får det bli lite rengöring här en stund och så kör vi vidare härifrån sen. Ja, då fick jag ju det stora fina nöjet att rensa i avloppet här i husbilen. Jag har gjort det förut. Jag ska visa. Först måste jag ju plocka bort de här så att jag kommer åt. Och sen måste jag lossa där. Men jag ska försöka filma lite under resans gång här. Där. Sen nästa. De är bra de är. Så. Och så ska vi ta loss den också. Och jävlar, tog den bort. Ja, då var det här lossat. Jag har ju två diskhovar. En avrinningsho också. Ja, jag får väl börja skruva och lossa lite här. Så får vi se hur mycket skit det är här.
skruv. Ska vi lägga den så att vi bara att... Ja. Vi kom nästan på kameran. Ja. Jag får slänga ut den. Ja, det var massa bös i. Ja, fy fan vad det luktar. Ja, då får jag lossa den andra också då. Då var den också lossad här. Oops. Och här kommer det massa skit. Det är skönt att det är så. Inte tajt alls. Hur fan gjorde jag sist? Det var den. Åh herregud. Ja. Då ska vi se om jag kan få loss. Nej, den vill jag inte. Oh shit. Ja. Följt med skit. Det är ju Jeanettes fel. Ja, jag får kämpa vidare. Ja, jag vet inte ens om jag vill visa det, men så ser det ut där. Inte konstigt att det har varit svårt. Så skitigt var det där. Ja, jag ska spola rent de här borta vid kranen, så hoppas jag att det räcker så. Jag har spolat med vatten här i, men det sitter kvar ändå en del. Så jag vet inte, jag skulle haft en sån där flaskrensare, men det har jag inte. Jag tänkte om jag trycker i lite torka här. Flugsmällan. Och så kör vi. Åh herrejävlar. Här ser ni. Nu använder vi. Men det blev fan så mycket renare. Så här kommer jag väl få göra lite med de olika rörerna. Så kommer det här bli kanon. Hoppas jag. Ja, när jag ändå är här och håller på kan jag lika gärna ta och dammsuga också, för det gör man ju inte så mycket eller så ofta här. Så ta och köra lite dammsuga. Nu ska jag väl fylla på vatten på husbilen här, och så får vi testa innan jag lägger tillbaka alla lådor och sätter tillbaka lådorna. Så det här ska ju bli spännande. Ja, då rullar vi i. Robert har varit så duktig idag, gjort avloppet och fixat. Ja, känner du dig nöjd? Ja, det var välbehövligt, men det var ju tvungen att göras. Men som jag sa i tidigare videor, att jag har gjort det ett par gånger innan och man får göra det vartannat år. Det samlas skit i de här rörorna. Ja, det är så. Men det är det gjort. Ja. Jättefräscht. Ja. Så nu rullar vi till någonting kul. Och kör vi förbi Forsbergs igen här. Det blir bara mer och mer och mer husbilar här. Kolla vilka Concorde och karismer och allting. Wow! Så där uppe. Ja. De ska upp till Elmia. Ja, det ska de ju. Vad spännande. Herregud, ja. Ja, Elmia närmar sig. Med stormsteg. Men nu ska vi ut och mysa. Så ska bara hitta den braiga platsen här.
Men vet ni vad? Tog oss till havet. Till en plats som vi har varit på och tittat på men aldrig bott på. Så den fick vi upp i våra tankar. Och nu är vi snart där. På något sätt så drar havet mer för oss än skogen. Vi har svårare att hitta den där känslan i skogen, men vi gillar skogen. Vi bor ju i skogen. Ja, men det är våra mysplats. Men det är liksom, det är inte bara ställa sig, utan man får ju... Holme. Här känner jag direkt hur bra som helst. Jag tror det är där nere man ska stå. Här. Ja. Man lägger på, man swishar. Åh, här är så fint. Men jag ska faktiskt göra en fyllning här nu. Vi ställer oss så där. Ja, men det kan vi göra för det kommer att bli mörkt och ingen här. Som är här. Men vill vi inte ha dörren ut där? Ja, men det är det vi ska ha. Okej. Ska vi ställa mig så? Ja, perfekt. Vad mysigt. Ska vi se. Kanske du får gå ut så, ja. Se så att jag kan öppna. Jajamän, jag ska hoppa ut här. Du har fått gud vad lera jag har fått på byxorna. Lite sol också. En liten promenadsträcka runt där också. Här ska vi landa. Ha något gott att dricka. Slappa en stund. Innan vi ska laga mat. Det är lite senare än vi har tänkt idag. Så vi får väl se om vi hoppar över förrätt kanske. Lugnt och skönt. Måste bara visa en grej här som min uppfinning. Att vi har hängt upp en lång matta här under Robbans del av sin säng. Alltså så smart tycker jag och tycker vi. Vilket gör att det blir helt svart här för han stängde såklart. Vilket gör att vi får fritt på golvet. Och där hänger den. Syns inte när vi har bäddat och hänger ner lite överkast. Inte lite dumt va? Fiffigt om jag får säga det själv. Vad gör du? Vad jag gör? Tar du kort eller? Jag tog lite kort på vårat mys. Vad gör du själv där bak? Jag tar på mig på byxor. Det är väldigt mörkt. Vad säger du? Det är mörkt hos dig. Jaha. Nej, är den inte på? Nej. Eller ljuset. Då går vi upp och kollar på panelen här. Ska vi se. Lampa. Ja. Nu kan du tända. Nej. Vattnet också.
blir det mys. En väldigt perfekt outfit för plåtislivet. Jajamän. Ha? Snyggt jobbat älskling. Riktigt. Tack så hemskt mycket Jeanette. Ja. Nu ska vi chilla för du har varit skitduktig idag. Ja, nu börjar vi bli lite hungriga och tänkte laga lite middag. Så jag ska ju visa er när Robert gör sin specialrätt. Och det är något så gott som jag blivit bjuden av dig flera gånger. Scampi, färsk pasta, vitlök, chili och massa gott, även stekt ägg. Men så här ska vi göra. Så här ska vi göra. Så här ska vi göra. Ja. Jag ska visa ingredienserna här. Här har vi ägg. Ägg ska stekas. Och ja, berättar du. Äggen ska stekas, krossas gula. Men det gör vi sen. Ja, Nu tar men vi ingredienserna bara. Ja. Ägg. Ja, men då börjar man ju med vitlök, chili, smör. Vänta. Vitlök, chili, smör. Som man fräser då. Lite olja. Med lite färsk salladslök också. Och så är det såna här goda räkor som vi ska ha. Och vi gillar att ha faktiskt Worcester i våra maträtter. Mer och mer. Några droppar i de flesta rätter förhöjer smaken till en perfekt umami. Och vet ni vad? Har man denna utsikten när man lagar mat så kan man ju bara njuta. Och även ta sig ett gott glas vin, eller vad tycker du? Ja. Eller du gillar kanske en öl då ibland? Ja, jag gillar även ett gott rödvin till detta. Jag har fått låna Jeanettes gubbakeps. Så snygg och vi är så söta. Nej, det vet inte fan. Men våra jackor. ja. Men Nu ska jag vad hämta ska du ett göra? batteri till min GoPro som är där borta. Så du ska filma dig själv när du lagar mat då? Tänkte Ja, du, eller? jag tänkte det. Okej, du ska få göra det. Ja, tack. Men då gör väl jag en liten mise en place av det här då. Som vi ska moffa in i myrkagrytan. Det är så underbart att se att du verkligen tar den härliga goda brödkniven vi har. Vad skulle jag annars ta? Har vi ingen annan kniv? Ja, men vad är det för fel på den här? Ja, men en brödkniv? Men det har man väl alltid, en rejäl doning. Jag har kommit förbi lite folk här så säger Jeanette att vi gör ett matlagningsprogram. Nej, vi håller på med husbil och plåtisprogram. Det är ju våran livsstil. Men maten ingår ju där. Så ja, det blir bra. Ja, men jag säger det för att vi håller på. Jag vill inte ha någon som kommer in och hit och småpratar. Har inte tid. Nej. Då kokar vattnet. Ner med pastan. Okej, nu får du berätta vad som händer här så vi inte missar någonting. Ja, vi drar i 4 ägg här. Ja, vi ska bara... Det är lite svårt på en murika, men vi testar. Vi ska nämligen inte ha dem... Så. Då har jag slängt i 4 ägg. Salta. Och peppra givetvis. Den här rätten är ju väldigt viktig att man har mycket svartpeppar. För det ska ändå vara lite sting i den. Det kommer lite chili också. Ja, det kommer sen. Och vitlök. Nu steker vi äggerna. Men vi ska ändå strimla dem sen. Så det spelar ingen roll hur det... Så det... Nu går jag vidare från dig till någonting så vackert att det är någon som är ute och går med sin häst där borta.
Ja, jag säger att vi hittade ett väldigt fint ställe. Jag vet inte om vi ska ta fram en tallrik och lägga upp de här. För de här ska ju ligga och vila lite när vi tillreder resten sen, Jeanette. Assistenten fixar det såklart. Ja, då har du fått en liten tallrik. Merci beaucoup. Nu går det att använda muriken, tycker du? Ja, det här är... Jag sa ju det i en annan video. Den här vill jag göra mat på mycket. Nu fick jag ju köpt mig 2 stekspådar idag. Ja. Och det ska höras lite. Ja. Du gillar ju det. Du menar att jag alltid hörs? Nej, jag svarar inte på den frågan. Men vad är nästa steg då? Nästa steg. När de här är färdiga, vilket de är i vilken sekund som helst. Då lyfter jag av äggen. På med mer smör. Ja. Det är nu det goda kommer. Vitlök, chili. Detta. Vitlök och chili alltså. Salladslök. Nej, det tror jag inte du ska ha nu redan. Alltså? Nej, Okay. det ska vara lite fräsch. Okay. Där var en vitlöksklutt till. Så. Det är rätt roligt. Jag har gjort den här rätten i alla år. Men Jeanette går in och domderar. Ja, men du har inte gjort med sånt. Så, nu får vi i med räkorna direkt. Yes, i med dem. Oj, vad mumsigt. Det här ska ju vokas nu. Jag tror att det är lite för mycket pasta för den här lilla voken. Ja, kör på. Lite Worcester. Ja. Och svartpeppar mer. Det har det. Ja. Det kanske blir att vi får snabbspola den här lite om ni tröttnar och tittar på det här. Men så här gör man i alla fall. Sen får man ju smaksätta det lite så man själv känner att nu fick jag den rätta touchen. Ja, smaken är som baken. Det finns inte rätt eller fel. Nej. Gillar man inte räkor så kan man ta svamp och champinjoner som jag alltid har gjort innan. Det finns inte rätt eller fel. Det blir middag i solskenets solnedgången. Det kan inte bli bättre. Ja, då var det ju klart. Ja, Då kör vi. Bon appetit. jag har redan fuskat. Ja, Börja. som alltid. Varför vänta? Det är tur att du inte har ätit upp innan jag har börjat. Det är faktiskt jag som är chef. Ja, jag var assistent. Men det var idag. lite sting i den där. Jag sa det. Det var gott. Det sitter lite lågt i de här stolarna. Ja. Men vet du? Hur går det, Jeanette? Det är väldigt bra för då spiller man inte. Men man har tallriken under hakan. Ja, det var jättegott. Och det här hörs säkert hur mycket som helst i mycket. Slafsar och slafsar. Hur du smaskar, ja. Jag tror vi stänger av så att folk börjar kräkas. Ja, faktiskt. Jag skäms. Slaffas. Ja, skål på dig. Skål! Roligt att du vill tillbringa denna kväll med mig. I love you. I love you more. Jag har kollat det. Ja, Robert. Ja. Tack för en god middag. Tack själv, Det var min lilla assistent. Ja, det var så gott. Vad händer nu då? Jag ska försöka få eld på min lilla stubbe. Vad kallar du den stubben? Jag kallar den stubbe, sa jag. Nej, men det heter någonting. Swedish torch. Swedish torch. Det är en vanlig stubbe som man gör ett kryss i som får torka ett tag. Det var så sågat. Vi tar kväll. Tack för att ni har hängt med så här långt. Visa Swedish torch nu, för nu är den i sin prakt. Ja, nu är den sin prakt. Men häng kvar. Imorgon gör vi något bitti så händer det något annat kul.
God morgon, då är det frukost på gång här. God morgon. Robert, vill du ha en liten macka med avokado och skinka? Ja, gärna. Vad gör du då? Pysslar du eller? Ja, jag har fått inviga min morgonrock som du har köpt till mig. Mm. Och tydligen ska jag flytta på tvn. Också, sa du. Och det var ju där jag slog i mig i natt. Just det! Jävlar. Robert slog hit tinningen i natt när du skulle gå upp. Ja, du är röd där. Röd, du har blött den i natt. Gjorde du det? Ja. Då sa jag till Robert så här, man måste tänka sig för när man Ja, gör men det- grejer i plåtisen hela tiden. Men jag tänkte, när jag gick in på toaletten och sen när jag hade varit på toaletten så släckte jag, så var det ju helt kölsvart där inne, så skulle jag gå tillbaka. Var det då du slog i? Ja, Pang. då I var fästet då. en tv där. Och jag såg ju ingenting för det var helt kölsvart här inne. Och Jeanette, hon låg ju som vanligt och bara snarka. Ja, men då är det så här. Vad fick du för liksom tankar kring det? Att du var ju... Ska du ge den? Nej, men du var arg. Du väckte mig. Ja, jag var arg. Och Jeanette sa, du måste ju tänka dig för. Man måste tänka på du allt. vet ju att detta är en plåt. Du måste ju tänka dig för. Just det. Ja. Nu är det frukost. Ja, men då pinnar vi upp här längs med lilla udden. Oj, vad vackert. Show the limits with you right now. So what's your feelings? The city's screaming, we're not coming home tonight. We're living quick in this world, gonna get it right now. People talk and tell what you wanna hear now, but they all disappear, they will let you down. So we better stick together, let's come whatever, we're not coming home. Alldeles tyst. Här har det varit en borg. Ja, vi fick ju någon broschyr som du tog igår. Det stod Ja. ganska mycket om Hanhals. Inre borgen. Det är 2 små öar här. Okej. Ja, Antingen går vi ner och så följer vi där. det gör vi. Ja. Är man intresserad kan man googla in och läsa mer om Hanhals historia. Kungsbacka kommun. Ja, efter en rask promenad nu så känner vi oss rätt trötta och börjar chilla en stund och sen innan vi ska åka hem igen. Ja, det var underbart väder. Helt genomsvettig. Mm. Och om det blir ett dopp, då avslöjar vi inte på film. Kanske blir på vägen hem någonstans. Ni vet väl hur det gick för oss någon annan film när vi skulle... Ja, men jag badade faktiskt och du visade inte det. Det tycker jag var taskigt. För jag gjorde faktiskt det. Kärringdopp. Men vi tackar för denna vecka. Jättekul att ni har tittat. Det har blivit väldigt mycket matlagning den sista tiden här. Men vi vet inte. Det gillar väl ni också. Ja. Alla vill väl äta gott. Ja. Kommer geting. Ja, stå still, säger Glenn. Ja. Men kommentera, gilla, prenumerera. Ja, Det blir vi glada för om ni... kommentera, det är jätteroligt och få kommentarer som vi kan. Det är frågor och vi svarar så gott vi kan.
Ha det fint, så syns det snart igen. Hej då! Hej då!